Resultatet kan man ta med en nypa salt, för nu kommer, där har vi avslaget som görs av Sandviken i den här matchen mellan Vetlanda hemma, Sandviken borta. Ja, det där var lite turligt tror jag. Här kommer 1-0 redan i den sjätte matchen. Där står Karlström, Fedorov, Falén. Ja, titta vilken rökare. Karlström gör 1-1 i den nionde matchminuten. Kommer Sandviken igen. Ja, så där mycket får man inte släppa Sandviken. Det är väldigt snyggt Erik Hagberg. Vi sätter på att det var Iris Nemeth som stod för passningen till Hagbergs andra mål. Berlin mål igen. Han skjuter en hörna i mål i den 24 matchminuten. Jättesensation. Ja då, den går in. Den går in. Och jag tror faktiskt att det är nummer... Kommer Öhman. Oj, vilken passning. Det här måste han göra mål. Ja, det gör han också. Snyggt gjort. Fredrik Nordby gör 4-2 i den. Fantastiskt fint läge. Nu är Falén här då. Men ni ser, det är fyra stycken. Det är fem, det är sex Sandvikens spelare. Men han får gå hela vägen. Gör det jättesnyggt. Härligt mål, Falén. 10-61 som anfall. Här kommer han att rustas. Vilken räddning. Hur är det möjligt? Det där var ju matchen. Ja, nu är det farligt. Vilken balja! Hannes Edlund. Hannes Edlund gör mål. Han faktiskt skjuter mål. Edlund 5-4 till. Oj, oj, oj! Det är mål. Det är 5-5. Starkt upplopp av Edlund. Och här, åh, det är så snyggt! Men vilken räddning! Ja, det är fabulöst gjort. Signalen. Där kom signalen och vi har ett oavgjort resultat i den här matchen.